Det var under dansbandens årtionden på 70- och 80-talet. Halmstads folkpark hade sin storhetstid. Efter år av förfall såg Lavdim, Syla och Anna Eriksson möjligheten att bygga upp en verksamhet och hyrde lokalerna för olika event. När de fick möjligheten att arrendera hela fastigheten kände de att de kunde satsa på att bygga upp en verksamhet långsiktigt och investera i lokalerna. Vi satsar väldigt mycket på att ha den bästa servicen gentemot kunden. Vårt motto är ju att det ska räcka med ett samtal. Så löser vi resten tillsammans med allt från våra samarbetspartners beroende på vad det är för typ av arrangemang, evenemang. En hel del grejer fixar vi ju alldeles själva då vi har egna personal med mera. Så att det ska inte vara några problem för kunden. Och så att kunden kan koncentrera sig och göra sitt jobb. Ett viktigt område de satsat på är företagsevent och minimässor. Det finns idag ett stort behov i Halmstad för mötesplatser för företag. Parken i Halmstad gör allt från konferenser, mässor, företagsevent och firmafester. Klassiskt dansband till andra typ av företagsevent och bröllop, privatfester och många, många andra typer av arrangemang som är för ett målgrupp i Halmstad med omnejd. Massa olika helt enkelt. Att bygga upp en verksamhet som parken i Halmstad kräver både hårt arbete och finanser. Med hjälp av Almi kunde de både få ett bollplank för goda råd och hjälp med finansieringen. Vi fick chansen att ta över parken i Halmstad då. Och då kontaktade vi Almi, bokade möte med dem och gick igenom idé, verksamhet, budgetar och hela den biten. Almi fyller en väldigt viktig funktion, tycker jag, i samhället. Och förenklar det här från idé till verklighet. Både finansieringsbiten men också all deras kringhjälp som de har runt omkring verksamheten.